Vi började 7 på morgonen och slutade 9 på morgonen dagen efter. Alltså, så vi filmade i 26 timmar i minus 26 grader. Värsta inspelningen någonsin. Och självklart efter timmar nummer 2, jag har varit där i 2 timmar, så trampade jag igenom en is där. Så hela mitt ben var blött och jag var utomhus. Oj. Hela den dagen. Fram emot natten där så började jag känna, eller började liksom känna att min ena fot började tappa känsel, och så jag blev lite orolig där först, men det gick bra. Men herregud alltså. Så den kan jag lägga till min lista som absolut värsta inspelningen någonsin. Rock Dudes 34 presenteras av Seventy Tons of Metal, som är världens största heavy metal kryssning. Detta lyxiga kryssningsfartyg erbjuder allt du kan drömma om att ha på ett flytande heavy metal-paradis. 4 scener där Alhambra Theater är en 5 våningar stor konsertlokal där vi tar bort en del av de ordinarie sittplatserna. Den intima egyptiska scenen Pyramid Lounge erbjuder den lokala klubbatmosfären. Den tredje inomhusscenen är Studio B. Det är som en skridskobana som ger en arenaliknande atmosfär. Sist men inte minst vår juvel, The Pool Stage, världens största open-air-scen där känslan är just att spela ute på öppet hav. Den är omgiven av flera barer och pooler. Det finns gott om utrymme för att sola på flera däck, och även badtunnor ingår i The Pool Stage. Line-upen i år är ju blytung med band som Testament, Anthrax, Devil Driver och Gojira. Det finns också flertal svenska band på plats, såsom Arch Enemy, Pain och Amaranth. Rock Dudes kommer att åka med på den här kryssningen, och ni kan räkna med att det blir ett fett specialprogram från den här resan. Välkommen till Rock Dudes 34, som den här gången gästas av René U. Valdes, som till vardags jobbar som regissör, producent och filmmakare på sitt egna bolag Greenworks Television. Filmintresset började tidigt för René. Han spelade in små korta filmer med föräldrarnas VHS-kamera redan som 10-åring. Under senare delen av tonåren praktiserade han flera år som produktionsassistent på ett filmbolag. Där sysslarna inte var kanske de ädlaste, utan handlade om att koka kaffe och fixa fram saker, lite allt möjligt. Ett av de större minnena från den tiden var att spela in en rockvideo med The Ark. Han har ett förflutet som trummis, så intresset för musik har alltid funnits där. Och det har återspeglat i att han har gjort ett stort antal rockvideos under sin karriär. Han har också gjort mycket reklamfilm, vilket nyligen resulterade i att han tillsammans med Filmicart nyligen vann Roy Anderssons reklampris för årets bästa animation. Att jobba inom film oavsett kategori betyder ofta långa arbetsdagar. Under det här avsnittet kommer du få lära dig hur allt detta funkar, hur ett rockvideoprojekt kan gå till. Allt detta och mycket, mycket mer kan du lyssna på Rock Dudes 34. I slutet av programmet kommer vi presentera den ständigt återkommande musiktopplistan, där vi tillsammans med våra gäster presenterar 15 låtar. Listan publiceras både på vår Spotify-profil och hemsidan rockdudes.se. Nu gott folk, är det dags att gå över till intervjun med René U. Valdes. Välkommen till Rock Dudes 34, och idag ska vi prata film och massa annat roligt som har med musikvideos och reklamfilm och lite annat. Så vi har bjudit in en gäst som heter René U. Valdes. Yes. Välkommen, välkommen. Hallå, hallå. Celebritetbesök. Ja, tackar, tackar. Hur är läget? Jo då, det är fint. Det var en tidig morgon, jag satt i klockan 04:55 och tidigt tåg från Göteborg. Så direkt hit då. Men du har inte bara åkt till Stockholm för att vara med i vårt eminenta program, förstår jag. Du ska på någon gala ikväll också. Ja just det, jag ska vara med på Roy-galan också på Berns. Det är ett annat produktionsbolag som jag samarbetar med som heter Filmicart, som gör reklamfilm och animationer, och de är nominerade i bästa animation i en av de här reklamfilmerna då. Så vi ska sitta där och dricka lite öl och få se, håller vi tummar att vi vinner sådär. Är det en eller flera olika produktioner som ligger bakom den nomineringen så att säga, eller bara... Nej, det är bara en. Det är en film. Yes. Yes. Vad vinner man?
Förlåt? Vad vinner man? Ja, vad vinner man? Jag vet inte. Äran. Pengarna, en konstig staty kanske med Roy. Ja, nej, men just Roy, det är efter Roy Andersson då, filmregissören, som brukar gästa det ibland. Inte alltid, men ibland. Nej, men det är en ganska prestigefylld award, om man ska säga. Just för att det är... Det ser fint ut på CV:t. That's it. Yes. Det är inte vad om man blir nominerad, så det känns ju nice. Det kommer upp på hemsidan och allting sånt där. Ja, nominerad direkt liksom. Ja. Det kommer alltid stå med. Jag kommer att se en massa partybilder sen efter vinsten på Facebook förmodligen. Neddekad och yes. Yes. I did it. Det blir öl oavsett vinst eller inte. Precis. Ja. Men du är ju en filmmakare, regissör, producent. Det var många titlar som man kunde hitta på dig där. Vad startade det här intresset någonstans? Ja, ska man börja så absolut. Way back, jag var 17 år. Det var det första kontakt jag kom med i professionell filmproduktion då. Jag har alltid gjort små filmer med VHS-kameran när jag var 10 år och sådär också med mina bröder. Men inom proffsbiten så var det 17 år. Jag gjorde en praktik som produktionsassistent. Den klassiska, så långt i botten man kan komma. Men det var att hämta kaffe, köra artister och bära kablar och bära lampor. Kommer du ihåg vad det var för projekt? Ja, herregud. Vi gjorde en hel del projekt. Vad heter hon, artisten? Anna Salene. Ja, just det. Ja, 90-tals... produktion kom vi gjorde. Vi gjorde även lite The Ark och rockvideos också. Vilka gjorde vi då? Ja, nu snackar vi väldigt länge sedan. Ja, svårt att ta fram alla minnen. Så jag säger hur gammal jag är, men detta var i mitten av 90-talet helt enkelt. Mm. Fram till 2000 ungefär. Det var då jag gjorde de här praktikerna då. Och det var då jag märkte liksom, fan, det här är rätt roligt. Mm. Och det var lite så jag halkade in på den banan då. För du har inte gått någon direkt utbildning så, utan att du kom in? Precis så, exakt. Ja. Men efter det så gick ju högskolefilmskolan då. Ja. Ja. Eller inte direkt efter det. Direkt efter det så bodde jag i Spanien också. Där jag basically festade ett år. Men jag skrev en del också. Jag var intresserad av film och sådär. Jag ville skriva för långfilm. Så jag bodde i Spanien ett år. Men det var efter det som jag kände liksom att nej, jag måste ta tag i detta. Det var då jag gick i filmhögskolan i Göteborg då. Mm. Och där efter några år så blev jag examinerad och fick titeln då inslagsproducent regissör. Så egentligen i min högskoleutbildning är för spelfilm. Det är långfilm, kortfilm och reklamfilm då. Men just att det har blivit mycket rock, alltså musikvideos. Och varför jag har lagt in där, det måste bero på att jag har ett musikintresse sedan innan. Jag är ju en gammal trummis, jag har spelat trummor i 10 år. Mm. I rock, alltså band, alltså både black metal och... Har du något man känner till eller? Nej, det tror jag inte. Ja, men vi har förstått så... Vi delade lokal med, alltså replokal när vi var tonåringar. Med ganska stora band som är stora idag, bland annat Amarant och... Olle därifrån vet jag repade där och även Hammerfall och de heter ju Highlander vad jag har förstått. Ja, och de repade också där vi repade uppe i Hux på höjd där vi bodde och så lite andra band. Det var ett gäng kids basically, alla körde lite olika stilar. Vi var de värsta då, vi tog in hela Marduk, norska black metal grejen liksom och var med i olika tävlingar. Göteborgske rockslaget tror jag det hette då. Och vi var de enda som var liksom... Inte jag, men sångare och gitarrist och basist i vårt band då, som heter Demonium. Var liksom vitmålade. Och hade blod. Corpse paint. Och blod rinner genom munnen och sånt. Så vi vann inte den tävlingen. Men vi hamnade på framsidan av Göteborgsposten eller tidningen. Det är lite grann så du har kommit i kontakt med alla band, alltså gör egna musik för att du känner redan från sedan barnspel lite grann. Ja, precis. Och går tillbaka. Ja, precis. Ja, men det intresset uppkom ju då som sagt just för att jag hade det musikintresset.
vi ville spela rockmusik helt enkelt. Jag sen har jag alltid lyssnat på rockmusik. Och sen idag, alltså bara snabbt, vi gör ju inte bara rockmusik heller utan även pop, men jag brinner mest för rockmusiken. Mina videos, de blir snyggast och bäst när det är sån musik som jag gillar. Det är därför jag kan vara selektiv idag och välja liksom projekt som jag tycker är roliga, och därför blir de så bra. Och det var så det började. Mm. Basically, alltså hur det gick ihop då med musiken och med filmgrejen då. Ja. Ja, det har gått så långt att ni spelar in egna videos med det bandet så att säga, eller inget sånt? Nej, det har vi inte gjort. Det finns säkert någon förälder som har filmat sina kids när man var liksom 16-17 år och var blodiga på scen. Så det finns säkert något klipp någonstans. Men... Mm. Och nu har du ett produktionsbolag, Queenworks. Ja, precis. Hur länge har du haft det då? Det startade jag efter filmhögskolan 2006. Så det är väl 10 år nu. Vad var anledningen till att du startade då? Anledningen att jag startade det är för att i den här branschen så för att komma in alltså, i filmproduktionsbranschen så ofta måste man gå lärling eller alltså, praktikant ett år kanske något sånt och sen bara lära mig känna massa människor. Men jag vill inte vänta så, jag ville sätta igång direkt då. Så jag började alltså, en vecka efter jag tog examen så registrerade jag bolaget och bara körde igång då. Och då i början, självklart, kan man inte ringa upp ett skivbolag eller så och erbjuda sina tjänster. Man måste ju skaffa på sig en showreel helt enkelt som man kan visa. Så att, ja, då var det mycket gratis jobb och mycket lågbudgetgrejer och, som ändå jag står för idag. Mm. Men det är de som har gjort så att jag sen kan visa till mina framtida arbetsgivare då. Var kommer namnet Greenworks ifrån då? Är ni ett grönt företag? Ja, precis. Min tanke var då Greenworks. Det är många som undrar när jag säger telefonen att det låter som Dreamworks från Steven Spielbergs i grejen där. De har ett produktionsbolag där som låter väldigt likt. Nej, det jag tänkte på var mest att nytänkande bolag. Alltså ett fräscht bolag, det var så jag tänkte. Det är många som associerar till röka och allt möjligt, men det är inte det, utan det är ny och fräscht tänkande helt enkelt. Det är en annan vinkel på det hela. Ja. Gräset är grönt på andra sidan någonstans. Precis, ja. Yes. Men vilka var de här första milstolparna, eller rätt sagt de här första projekten? Vilka var det? Var det renodlat rockmusikvideos eller rockvideos? Jag minns att jag fick ett samtal från god vän Lillis. Han har ett skivbolag som heter Gain. Och undrade om jag ville göra en video till Hardcore Superstar. Och Hardcore Superstar är ett band som har växt ganska enormt under den tiden. Redan då var de ganska stora. Och för mig var det en ära så pass snabbt efter att jag startade bolaget och få den frågan. Och detta var 2007, precis. Och då gjorde jag en video som heter Dreaming in a Casket. Som var min första stora video för det här bandet då. Mm. Och då var en gitarrist som heter Thomas Silver med. Som inte är med längre, men han och jag skrev manuset för hela den här videon. Hemma hos honom. Och spelade in den. De har varit supernöjda med den produktionen. Och så har det börjat därifrån, om man säger så. Har du fått fler uppdrag från Hardcore Superstar efter det? Ja, herregud. Sen har jag väl gjort basically alla Hardcore Superstar-videos förutom den sista. Varför inte den sista då? Osäker. Osäker varför. De var inte i rätt stad eller så hatar de mig, jag har ingen aning. Men det blev lite tajt förra gången för att vi skulle spela in 3 musikvideos på 2 dagar. Och det gick ganska bra. Men som ni kanske inte vet, men någon borde veta. En musikvideo kan man inte göra. Det går liksom inte att pressa på tiderna så, utan det brukar ta den tid som det tar. En hel dag för en video, bara där är det ganska tajt. Ska man göra 3 videos på 2 dagar blir det väldigt, väldigt tajt. Så det blir ganska sena nätter och sådär. Men det gick bra. Sen har de en drycksponsor också, så det hjälpte också.
På vilket sätt? På vilket sätt? Att man skyndar på sig lite. Jo, det kan tolkas som att vi söp hela inspelningen, men jag tänker mer på att att vi stressade på det innan bandet började dricka för mycket och bilderna började bli dåliga. Så ja. Att man återvinner ganska mycket av setet i och med att det är flera videos på flera dagar eller två dagar. Ja, precis. Och då var det på olika locations. Okej. Okay. Ja. Så då håller man ner budgeten lite grann också. Precis. Allting är en budgetfråga till viss del. Yes, precis. Så att det som var då, då det är att vi klämde in en extra video helt enkelt på ett sätt. Vi hade två våningar så vi kunde bara flytta upp trummorna och köra nästa inspelning. Helt enkelt. Mm. Och det blev bland annat en av de mest spelade videos som jag har producerat som heter Above the Law med Hardcore Superstar. Nått över 1 miljon visningar, om inte mer. Jag är lite osäker på siffran där. Men det är en av de största tittade som jag har producerat. Den som har flest har sett, eller ja. Någon, som någon har sett på flest gånger. Ja, precis. Och jag förstår så är det en väldigt populär låt också med det här bandet. Då. Mm. Så det har väl gjort att du har öppnat fler dörrar för dig då? Precis, precis. Och jag har en liten, jag brukar sätta mitt namn på någon vinen som jag tycker jag är mest stolt över. En liten, i slutet av vinen ser man, det är inte ofta man kanske ser det, men jag brukar, det är som en liten signatur, absolut sista framen i de vinen som jag är mest stolt över. Jag satte den på den här Above the Law-videon då. Just för att jag tyckte att den blev så himla bra då. Och den kanske öppnat fler dörrar. Jag vet inte riktigt vad som hände sen. Och de andra videorna, tar de något konstigt alias då? Ja, nej. Då är det inget alias alls. Utan det är fortfarande... Det är fortfarande snygga videos. Men kanske inte... ja, hur ska jag förklara? Jag är fortfarande lika stolt över dem också. Det är bara att de andra kanske är en ny grej eller jag har gjort någonting lite extra eller jag har brunt lite extra för den videon. Helt version enkelt. 2.0 istället för version 1. Yes, precis. Kan man säga. Men jag är nyfiken på om du tar oss igenom lite av hur processen ser ut ifrån ax till limpa med den. Du kan ju ta någon av de här Hardcore Superstar-videorna. Hur gick det till? Ja, hur det går till ska vi se. Ja, det mest vanliga är väl att jag får ett telefonsamtal från skivbolaget. Hej, vill du ha en video? Okej. Och då kommer jag i kontakt med någon i bandet då. Oftast trummis eller gitarrist, roligt nog. Uh-huh. Som vi skriver manus med. Ibland är det så att jag får helt fria händer. Då får jag skriva manus helt själv. Men i 80% av fallen så har band egna tankar och känslor och idéer som de skickar till mig. Och jag sen för ner det på ett manus och gör det genomförbart då, så jag lägger till lite små grejer då, så att det går att göra. Och sen så bollar vi det fram och tillbaka tills det är klart. Sen är det förproduktion, då måste allting fixas. Alla inspelningsplatser, det är teknik som ska bokas, det är filmfotograf som ska bokas. Det är ljus och det är liksom all roddning inför. Gör du allt det själv så att säga? Eller nej, du... herregud. Nej. Förr i tiden kanske jag gjorde det. Mm. Det var tufft. Men idag så har jag ett skönt gäng som hjälper mig. Och det är ett gäng frilansande. Det är filmfotografer och det är ljussättare och det är assistenter. Och det är... Så inför varje produktion så kanske vi är 10-15 pers beroende på storlek och på produktion sådär då. Hur mycket förarbete krävs det innan själva inspelningsdagen? Jag brukar gärna vilja ha minst 3 veckor innan inspelning. Okej. Men realiteten är att ibland så blir det lite som du, Emmer, frågade den här frågan med Thunder Mother. Kan du spela in imorgon? Kan du spela in imorgon? jag tror inte det var kort tid, men ett par veckor. Ja, precis, precis. Nej, men realiteten är att jag kan fixa en vecka innan. Mm. Nya konstigheter. Fast optimalt är att ju längre desto bättre, så givetvis. Ja, då hinner man liksom bolla mer och manuset kanske blir ännu bättre. Sen får man tänka också, det handlar också om en kalendarie med upptagen en vecka. Har jag andra inspelningar? Som allting annat, det går ju i cyklar. Man måste liksom planera. Precis. Och sen så kör vi inspelningsdag. Och där är också budgetmässigt. Jag gärna
jag kör gärna 2 dagar. Men ofta så sätter budgeten stopp för det. Så det blir oftast på 1 dag. Då kör man en ganska lång dag. Och sen nästa steg är intankning då. I tekniken, i redigeringsdatorerna. Sen klipps det och färgläggs och kontrastbehandlas och exporteras ut små previews då som skickas till skivbolag och till artist. Den han kikade igenom, så återkommer de med lite feedback. Och jag kan med stolthet säga att varannan video jag gör ungefär får jag en homerun på, vilket betyder att skivbolaget och artister är nöjda redan från början. Och de flesta är bara en liten enstaka grej som ska ändras eller fixas. Mm. Men när man tittar på hela processen så känns det som att för banden är ju med i pre-production också så att säga, med manuskrivning och sånt där också, men rent effektivt en inspelningsdag, ja den, det är en lång inspelningsdag på en massa timmar, men hur lång tid ungefär läggs det från ax till limpa skulle du säga? Precis, jag kör gärna igång så tidigt som möjligt, 6-7 på morgonen, för det krävs en del att sätta upp ljus och kamera och hela den här grejen. Och sen måste artisterna, oavsett om det är tjejer eller killar, så måste de in till smink. Som också det tar 2 timmar. Så egentligen kan vi inte sätta igång. Vi kan inte bara trycka på rec-knappen förrän kanske 10. Och då har vi ändå börjat 6. Mm. Då har det gått 4 timmar och vi har inte fått in någonting in i kameran. Utan okej, okay, nu är de redo. Så kör vi första skott 10. Och så öser vi på. Playback. Mm. Flera omtagningar. Flera olika vinklar. Och kör hela idén då. Och sen är det lunch och sen är det, öser man på mer och mer och mer och mer och mer. Tills man har... Hur mycket, jag tänker mig i vanliga spelfilm så känns det som att där spelar man in ganska mycket overhead. Det vill säga att man spelar in en massa material och sen när man klipper ihop det så är det rätt mycket av det här som inte följer med. Precis. Är det mycket sånt även i musikvideo? Yes. Jag som regissör, som säkert det är nog inte många som arbetar som mig, men jag brukar vilja ta hela tagningar, vilket betyder att jag kör låter från början till slut när det gäller musikvideos då. Och jag gör det hela tiden, så det är mycket material som inte används, men det finns även material som kanske inte har uppkommit annars. Mm. Det är många som jobbar att de bara kör, okej, vi kör bara stycket nu eller bara refrängen och filma detta, men jag gör inte det. Jag kör verkligen hela låten hela tiden, för då vet jag att det kan uppkomma sådana oplanerade saker som går att använda sen. Mm. Så du frågar när vi slutar sen också. Mm. Då skulle jag säga runt 9-10 på kvällen. Mm. Så en 12-14 timmars pass är inte ovanligt när man ska klämma ihop en hel inspelning då. Så efter själva inspelningsdagen, hur långt efterarbete krävs det då? Precis, då är det redigering. Jag brukar säga att jag gärna minst vill ha 2 veckor efteråt. Så det kan vara allt ifrån när du får det till telefonsamtal till att det tar en månad till färdig leverans av en video? Yes, en månad. Mm. En månad. Det är det önskemål, minst. Men det är klart att det händer. Lite kul att jämföra det med långfilm. Det tas i regel en vanlig spelfilm, 1 månad till 3 månaders... inspelning och sen 1 år efter släpps filmen. Ja, och det är ju visst en massa ledtid däremellan. Men det är lång redigeringstid. Det förstår man ju om det är 90 minuter film som ska pressas alltså, ut. Det är bland annat därför jag har varit intresserad av långfilm, men just att de här långa, att jobba med samma projekt i över ett år lockar inte mig jätteriktigt. Det är därför jag har fastnat för det här lilla, alltså musikvideo och reklamfilm, just för att du jobbar med projekten, du byter projekt ganska ofta. Det är därför jag inte är så insatt i långfilm. Nej, precis. För jag menar, det är en sak att vara skådis. Då har man ändå inspelningsmånaderna. Yes. Men de som är regissörer, de är med från början till slut. Liksom, yes. Så det är fantastiskt för de som drivs det. Men det är, för vad jag förstår, så är det du som sitter och redigerar själva musikvideon? Eller har du hjälp med det? Ja, jag har hjälp med det. Jag sitter gärna med redigeraren då. Jag sitter med så att det blir exakt som jag vill. Mm. Och jag har även styrd ifrån skivbolag och band. Då, så att de har ju önskemål som ska gå igenom mig. Och även min input ger jag till redigeraren. Då. Mm. Och det är också en budgetfråga. Ibland räcker inte budget till en klippare. Då får jag sitta med det själv. Mm. Det var det i början av startade bolaget. Så var det att jag klippte mycket själv också. Så att det är så det ligger till
idag? Kreativitetsmässigt är olika hjärnhalvor som jobbar med manuskrivning och redigeringsbiten. Eller hur mycket kommer fram i redigeringen? Eller är allting klart i ditt huvud på hur du vill ha det? Ja, precis. Basically är allting klart när manuset är klart. Då ska kunden, alltså både skivbolag och artist, ska kunna se videon framför sig på textform. Sen är det väldigt svårt att göra det, men i mitt huvud så är den klar. Bara jag måste hitta de bilderna då. Mm. Sen i redigeringen när man börjar färgsätta, när man börjar jobba med kontrasterna och sådär i bilden, då så då kan jag fastna i redigeringen. Mm. Inte alltså negativt utan positivt. Jag kan fastna, shit, jag kan testa det här och den här färgen såg schysst ut och jag liksom, då kommer en annan kreativitet fram. Och det är liksom så skönt med musik, för det finns inga regler. Jag kan köra, shit, jag vill bara köra den här helt svartvit halva videon. Mm. Då gör jag det. Det finns ingen, när jag jobbar med reklamfilm, visst det är 10 gånger större budgetar, men man är så styrd. Man är så styrd, det här ska se ut så och det här ska se ut så. Musikvideo så har du mycket mer fria händer och jag gillar det mycket bättre. Ja, för att jobbare, alltså det är ofrånkomligt kanske i musik och även säkert i reklam där med green screens och blue screens och allt vad det finns för. Jag vet inte skillnaden på det. Nej, det kan du gärna också få berätta. Vad skillnaden är mellan en blue screen och en green screen? Det är, alltså allting handlar om att ha en annan färg än det som existerar på kroppen. Så blue screen och green screen, det är, vissa hävdar att den blåa är bättre än den gröna, vissa hävdar tvärtom. Det handlar om att man bara ska krya ut en ovanlig färg. Mm. Så att du ber datorn att klicka på det gröna, allt det här ska ersättas med detta, eller allt detta ska tas bort. Så har du någonting grönt på det så försvinner ju det också. Mm. Eller om du har gröna ögon, eller det liksom reflekteras. Så det liksom finns ingen skillnad här, utan det är, vissa hävdar att det är, den ena är bättre än den så andra. Så antingen grönt eller blått. Varför inte rött då? Ja, kan vi komma senare? Red screen. Ja, precis. Red screen. Men hudtonerna ligger ganska mycket. Det finns mycket rödtoner i hud som kan göra att det blir svårt att kia just då. Det är som, så, alltså, du kan ha vilken färg som helst tillbaka så länge det är så onaturligt som möjligt. Och därför blir den här gröna, nästan neongröna, en bra färg för att den är så onaturlig. Och även den här neonblåa. Men det är klart att man kan köra någon annan neon... Rosa kanske. Ja, men precis. Mm. Men det är också lite rödtonen, ja, så det är också lite farligt i huden. Ja, och, ja. Sant. Så det är bara man får minska efterarbete helt enkelt. Svart funkar alltid i och för sig. Mm. Men... kreativitetsmässigt så antar jag, menar du, i alla fall de videor som jag sett, till exempel med Thunderbander och liknande, där är ju riktiga miljöer som spelas in. Yes. Jobbar även mycket med de här green screens och skapa virtuella miljöer så att säga. Ja, exakt. Och det är en budgetfråga. Vi kör green screen. När det är högre budget, då kan vi bygga upp virtuella miljöer i 3D. Men det är mest reklamfilm, det finns inte de pengarna till musikvideos. Det vi gör när jag använder grundskrivning musikvideos, det är mest för att skapa en känsla av en annan inspelningsplats. För att få lite högre produktionsvärde. Det kan bara vara helt svart i bakgrunden, så att, eller vit i bakgrunden. Alltså gör det gröna till vitt. För att det ska se ut som vi också spelat in i en studio för att få upp produktionsvärde i videon. För en musikvideo idag vill man gärna ha minst 2 eller 3 inspelningsplatser för att det ska vara intressant att titta på. Förutom musikvideos och reklamfilm så har det faktiskt... jag såg en trailerreklam på tv-spel som du varit inblandad i. Raid-tv-spelet med produktionsbolaget EA och Starbiz, och så är du inkopplad. Stämmer det? Det stämmer bra. Yes, jag var medproducent för den här trailern för Raid. Det var med ett samarbete med Black och Filmic Art. Och för Starbreeze. Just det, precis. Lite 3D-animationer. Yes. Stort projekt. Detta var en av mina största produktioner någonsin. Både i budget och storlek, alltså människomässigt. Så mycket människor som inblandade detta. Hur många människor är inblandade i en sån produktion? 50-60 människor. Oj, Jesus. Yes. Och... som sagt, en väldigt, väldigt stor produktion. Jag var i Stockholm här under 3 veckors tid och under förproduktionen varje dag och försökte rodda inför denna
jag och mina medkollegor då. Vad var din roll i produktion? Som producent så är det liksom... det var jag och så två till. Vi basically roddade ihop, vi hittade filmfotograf. Alltså rätt filmfotograf, rätt ljussättare, rätt castingagentur, rätt inspelningsstudio. Vi skulle ha stuntmän. Så man basically producerar, alltså man hittar alla människor som ska vara med i filmen. Mm. Du bokar all teknik, kamera, ljus, alltså du bokar allt helt enkelt. Mm. Kan du berätta om själva klippet i sig eller vad den innehöll? Ja, själva klippet i sig. Raid-trailern var en väldigt, väldigt visuellt snygg trailer. Det är lite, den här släpptes på EO-mässan i Los Angeles för några månader sedan, vad jag förstår. Och detta är som sagt inför ett kommande tv-spel. Det är en blandning mellan film och tecknat. Mm-hmm. Det är en väldigt speciell känsla. Det ser tecknat ut, men det är filmat. Men vi vill inte att det skulle se... Vi ville inte låtsas att det skulle vara 3D fast det är filmat, utan vi ville ha exakt den här känslan då. Och det var precis det som tv-spelsbolaget ville ha också då. Är det shoot-em-up-spel, nazister som springer runt eller andra världskriget? Precis, yes, detta var andra världskriget. Mycket nazister och fyra rånare. Som... Fyra rånare? Yes. Det finns fyra stycken. Ja, det heter Raid i för sig, så det är... Ja. Ja, och de stjäl nazisternas guld bland annat och försöker göra jobbigt för dem. Och det är också en rolig anekdot att vi vill gärna ha autentiska kläder på de här nazistsoldaterna. Och det är inte lättast att få tag på i Sverige. Utan det är en speciell snubbe i Skåne som har detta. En samlare eller? En samlare, yes. Förut så fanns de på SVTs kostymavdelning. Men de användes inte så mycket, utan de donerades bort till den här speciella samlaren i Skåne då. Han har nu liksom monopol på de här 30-40 uniformerna med vapen och hjälmar och symboler och allting. Och han tar betalt därefter. Så också. Han spister sig i princip och hyr ut efter att han har fått grejen från SVT. Känns yes. Ju jättebra. Exakt. Tack public service. Yes. Herregud alltså. Har du spelat spelet då? Nu efterhand? Nej, jag har inte gjort det. Jag har inte gjort det. Du är ingen gamer? Nej. Jag är ingen gamer. Jag har, nej herregud, efter senaste spelet jag spelade, herregud, var PlayStation 2. Typ. Där på den nivån. Sen har jag inte varit jätteintresserad. Jag är ingen gamer alltså. Fick du blodat tand och funderingar på att göra något liknande igen när det gäller tangspel? Jag har gud för förfrågan från gänget på Filmikart om jag ska vara med på nästa gamer-trailer, så är det klart jag säger ja. Herregud, blodat tand. Jag älskar stress. Vilken jävla produktion det var alltså. Fantastiskt kul var det i alla fall. Från mastodontprojekt till hippies. Du har jobbat med Anvil. Ja. Herregud. Där. De är lite flummiga om något. Jag har hört stories angående en inspelning med både en och den andra som du jättegärna får dra upp här lite grann. Ja, herregud, vi skulle filma det här gänget alltså. De är från Kanada. Var det i Göteborg då eller? Nej, vi filmade faktiskt uppe i Gävle. Jaha. Av någon konstig anledning. Nej, ingen konstig anledning egentligen, för att de hade en spelning där. Men jag vill gärna ha ner dem till antingen Stockholm eller Göteborg för att kunna hitta rätt locations till de här videorna. Men manager och liknande tyckte att nej, men vi kör medan de är där, så slipper de ta sig ner i onödan, bla bla. Ja. Så det är samma. Det är hippies, exakt. Herregud. Där är alltså äldre herrar. 60 och 70. Och den åldern ungefär. De var ju stora på 80-talet. Jag har ju sett den här långfilmen de har släppt också angående dokumentären om deras liv, som i sin tur gjorde att de blev kända efterhand. Exakt. Varför kända här i Sverige? Ja. Sen vet jag inte i resten av världen, men nej. Det är mycket möjligt också. Men... Ja, precis. Och det är så jag känner till dem också, genom den här dokumentären. Och jag har förstått så blir de signare på grund av utav den här dokumentären då. Med det här tyska bolaget och... Tänkte jag återkoppla till videoproduktion, att tack vare just den här filmen gjorde att de blev kända igen. Alltså den kraften med tanke på videomaken, hela en grejen kan göra att det blir en stor grej igen. Ja, precis. Och också en rolig grej. Medan vi filmade musikvideon i Gävle för Anvil så filmades vi också
för en uppkommande dokumentär, vad jag förstår. Alltså det kommer en del två. Jävlar, vad coolt. Yes, nu kanske jag har sagt för mycket. Nej, men... det här gillar vi. Det var några som filmade i alla fall, det var ju sant. Yes, ja. Det var några. Vi fick skriva på massa olika papper och grejer. Ja, men efter det här avtet så är det redan ute förmodligen. Det hoppas jag. Yes, det blir nog jättebra. Men jag hörde att det hände en massa intressanta grejer på själva shooten som ni gjorde. Ja, herregud. Vi spelade in två musikvideos då i Gävle, just för att de hade en spelning där på Getaway Rock Festival. Så lånade jag dessa äldre herrar i två dagar för två inspelningar. Det är så här att de har rökt marijuana i hela sina liv. Har de det? Jaha. Yes, herregud. Det är ända sedan de har tonåringar. De röker väldigt, väldigt, väldigt mycket i alla fall. Och jag är inget emot det, så alla får göra precis vad de vill, det är inte mig. Men när jag är i ett rum och den här röken är där inomhus hela tiden, då blir videorna väldigt speciella. För man blir lite snurrig och lite borta. Alltså ni fick in det själv då, second hand smoking? Yes, det blev mycket second hand passiv rökning där, herregud alltså. Men var får man tag i Maja? Är det någonting ni får se dem också? Eller ja, precis. Ju nej, fler deras... kreativa videos är de med, jag tänkte. Ja, deras raid-lista. Nej, alltså jag vet faktiskt inte var de får tag på detta. De... säkert på festivalerna, jag har faktiskt ingen aning hur de får tag på det. Men de röker hela tiden konstant. Och jag måste säga, mellan tagningarna så sluddrar de och du vet, ögonen är så här små och röra. På er eller på bandet? Nej, på bandet. Jaha, bandet alltså. För att de är sköna gubbar som bara lirar rock och bara är höga hela tiden. Men så fort det är tagning, så fort jag ropar ut action, så är det som att de slår på någon slags adrenalinknapp. Så att då spelar de med bögarna och bara kör stenhårt. Spelar trummor, gitarr, sjunger. Och så fort jag säger tack eller bryt eller... så går de tillbaka till sitt lugna... Flummiga jag. Yes. Ja, det är lite, jag hade ingen aning om det. Men det är lite återkopplat till hippies. Ja, precis som jag misstänkte. Ja, herregud. Fantastiskt gäng sköna gubbar i alla fall. Vi spelar faktiskt in tre videos för dem. Och den sista spelade in nu förra året i Trollhättan. I någon rockklubb där. Just det. Och sen även utomhus. Där i någon så här lite ruiner och grejer. Och ja. Coolt. Så, ja, det är ett skönt gäng. Men du har jag även jobbat med, såklart, med en massa andra olika band, bland annat The Ark. Och spelat in musikvideos med dem. Vad har du berättat om det? Precis, och detta var mina unga år. När jag precis, som sagt, halkade in på den här banan. Och på den här produktionen var jag assistent. Fixade bara kablar och... detta var i början av 90, eller mitten av 90-talet när de hade sin hit där, och så var den här andra videon där. Joy Surrender heter den här låten vi gjorde video till, och då filmade vi i Kungälv utanför Göteborg i 26 minusgrader utomhus i snön. Oh shit. Filmade vi. Vi började 7 på morgonen och slutade 9 på morgonen dagen efter, alltså, så vi filmade i 26 timmar i minus 26 grader. Värsta inspelningen någonsin. Och självklart efter timmar nummer 2. Jag har varit där i 2 timmar, så trampade jag igenom en is där. Så hela mitt ben var blött och jag var utomhus. Oj. Hela den dagen. Fram emot natten där så började jag känna, eller började liksom känna att min ena fot började tappa känsel. Och så jag blev lite orolig där först, men det gick bra. Men herregud alltså. Så den kan jag lägga till min lista som absolut värsta inspelningen någonsin. Du, där du nästan blev av med din högerfot. Yes. Kallbrand liksom. Och snoppen krympte. Herregud. Obefintlig blev kvinna. Fy fan. Det är ännu roligt typ att det hände på Arken. Yes, precis. Gick under isen på Arken. Herregud. Jag har varit i kontakt faktiskt med The Ark-gänget. Med Jeppson och hans nya konstellation här. Vad heter de nu? Ja, ni kommer inte ihåg vad de heter, men de kör lite mer disco ljud nu, eller disco musik sådär. Uh-huh. Ja, vi har varit igång lite, ska bygga fram lite manus och sådär, och lite typ revival då kanske lite, ja, kanske utan Ola då. Men håller ju på mest med musikaler och andra musikprojekt. Ja, det är ett soloprojekt också.
Vad sa du? Han har sitt soloprojekt också. Ja, just det. Ja. Precis. Så att det blir en revival säkert utan Ola då. Kommer säkert bli någon återförening om några år. Liksom Kent eller de här banden. Men ja. Det verkar hända ganska mycket i inspelning och diverse, men sen tänkte jag också på en annan grej. Det är inte bara här i Sverige du har filmat, eller du har ju varit lite, haft folk på besök utomlands med, eller hur? Ja, herregud, jag har ju folk från, jag fick ett samtal från en producent från Los Angeles. Detta var 2013 för mig, 2014. Hej, vi har en skådis i Göteborg som har på med en film med Lars von Trier. Vi behöver ha han till en voice-over-inspelning till en reklamfilm för Bank of America i USA. Han heter Kiefer Sutherland och han, vi behöver ha hela det här manuset inspelat. Och Kiefer Sutherland ringde en klocka och sen kom på att det är han från 24 serierna och vampyrfilmerna, Rolling, vad heter de, från 80-talet. Ja. Alltså det är bara, jag kom på att det här namnet känner jag igen. Så var det han, den här snubben då. Så jag tackade ja till jobbet och så träffade upp han och hans assistent då, i Göteborg, där vi spelade in då alla de här rösterna då. Och one thing led to another. Och så hamnade vi på en nattklubb på kvällen. Han är lite partyprisen, den här snubben. Assistenten. Ja, precis. Kiefer har ju en liten historia om att jag gillar att festa. Jag kan säkert inte nämna allt vad som hände den här kvällen, men lite roliga grejer. Exempelvis, han beställer inte drinkar så som vi vanliga dödliga gör. Jaha. När vi beställer drinkar ska vi beställa någon GT eller Cuba Libre eller någonting sånt. Pina Colada dricker jag. Ja, precis. Han kör fulla glas med whisky, rent. Alltså vi snackar halv liter glas, fulla med whisky, ingen is, ingenting, utan bara ren whisky. Som han dricker ganska snabbt, klunkar alltså. Och sen röker inomhus. På den tiden, alltså det var bara några år sedan, man får inte röka inomhus, men han gör det ändå. Så fort de säger till honom så lägger jag fimpan i glaset och beställer en ny whiskyglas. Alltså är det tomma whiskyglaset då? Nej, men ifall det är liksom halva lite kvar. Yes, så fimpan den, kommer en ny whiskyglas, känns den. Så efter några såna vändor så blev det rätt så kalasigt där. Han blev ju ganska tokfull. Blev inte efter sådana här 2-3 groggar. Ja, herregud. Whisky. Ja, halsa whisky. Fy fan, det måste vara ju... Det är sånt njuter. Ja, jag fattar inte hur man kan... Bara för man kan då, kanske? Ja, bara för att man kan. Ja, mm. Precis. Och så tog du din GT vid sidan av och tittade på, eller? Ja, jag försökte hänga med där och... dricka, dock inte whisky, men jag drack öl. Hur slutade den kvällen? Assistent tog hand om honom hem till hotellet med ett pissfil, eller? Nej, John Hurt, en annan skådespelare, väldigt duktig, kom till, i alla fall första kvällen jag var ute. Och Kiefer sa att jag är hans största fan, fick jag träffa John Hurt sådär. Och de hade lite samtal och jag tror att han gick hem efter det, för det var lite... dans på bordet och lite såna här grejer. Det var liksom, det började gå lite för långt. Det var dags att gå hem. Ja, då var det dags att gå hem. Men sen kom ju kväll nummer 2, det var typ exakt samma grej där. Så det var det folk som kände igen honom på när ja, yes. Trots att vi hade ett eget rum eller så här, så var det folk som kom fram basically varannan minut. Och hälsade och tog selfies. Yes. 24 skådisen. Yes, precis. Måste vara drygt jobbigt. Ja, det var ganska jobbigt. Han tyckte det var roligt först så, men ju mer glasen tog slut, desto mindre. Efter 100 stycken då var det nog. Ja, precis, sen var det bara totalt nej då i slutet så. Men jag kan förstå det. Till och med jag tyckte det var jobbigt. Och de var inte där för att fota mig. Shit. Så finns det kanske med på några selfies på hörnet av bilden? Yes, säkert. Och där och dricker lite öl på sidan. Absolut. Men det här med Hollywood-skådisar är ju lite speciellt. Jag kommer också med i Vetterlin ihåg att jag har varit i jobbsyfte med Adna, en artist på en välgörenhetsgala. Kungliga Dramaten här. För John F. Kennedys Human Rights. Och det var en del skådisar på plats. Fick möjlighet att träffa Martin Sheen backstage innan hans performance.
Och vi pratade Bob Dylan 10 minuter. Det var en otrolig häftig upplevelse för min del. Jag, som de flesta vet som känner mig, så gör jag mer filmintresserad än musik och kan mer än om film. Fast den spetskompetensen är ganska mycket inom musik och hård och hela biten. Så det här är extra kul, typ att man kan hänga med en filmmakare och Hollywood-skådespelare, även om man är ganska dödlig. Ja, precis. Men Martin Sheen, det är Charlie Sheens pappa, ja, yeah. Precis. Det måste ha varit häftigt. Samma veva som Charlie Sheen fick ett utfall och började flippa och man såg massa konstiga reklamgipp och pårökt och både en och den. Ja. Ah, gud. Men det här med det Hollywood-skådet, så här, händer det ofta att du får sådana uppdrag? Eller? Ja, alltså vi har ju en stad ovanför Göteborg som heter Trollhättan där det görs en hel del filmer med amerikanska skådespelare. Och på något sätt, jag vet inte hur de hittade mig, men så är jag deras länk då, om det är någonting sida. För många skådisar gör inte bara film, utan de gör även voiceovers-inspelningar, de gör reklamfilmsinspelningar. Och när de väl är i Sverige så är de oftast i Trollhättan och filmar. Och då är det närmaste storstaden i Göteborg idag, då ringer de mig då. Det har varit på gång med, det var en grej för Skarsgård också. True Blood, han skulle göra han behövde en voiceover för en ny säsong av True Blood. Vad heter han? Alexander Skarsgård. Fick ett samtal från USA igen då, hej, vi behöver att han kommer in och spelar in detta. Men han försvann. Han kom aldrig till inspelningen. Jag ringde upp till USA. Vart är Alexander? Mm. Jag fick hela hans lönespess och allting. Alltså, hur många timmar han ska vara där. Och, han var helt totalt borta. Ja, så det blev ingenting? Det blev ingenting av den. Är det här vanligt att folk inte dyker upp på fotoshoot? Nej, det är inte vanligt alls faktiskt. De får ganska bra betalt för de här extra jobben, om man säger så. Och då dyker de oftast upp. Mm. Det är klart, han jobbar kanske på kvällstid. True Blood. Yes! Ja, han ser lite då och då på... Ja. TV-reklam liksom, att det är ju Hollywood-skådespelare så här även med för svensk reklam också, så det är väl, antar att det kan vara i sådana samband. Ja. Filminspelning och annat, som man gör sånt. Men om man blickar framåt då, har du så här idéer att göra långfilm i framtiden? Ja, alltså i grund och botten så är jag ju filmregissör, alltså spelfilm då. Det är klart man har ju önskemål och drömmar och jobbar med en högbudgetfilm liksom. Det här har varit jätteroligt, det tror jag. Men som sagt, det här långa formatet och jobba i långa projekt, tror inte det. Jag tror det som kommer bli större också, det är med alla de här tjänsterna som finns idag med Netflix och så. Jag tror att tv-serier är någonting som är både roligare att producera och kommer växa mer och mer och mer. Där verkar man ändå ta in filmregissörer olika för varje avsnitt, ja. Eller några stycken avsnitt. Precis, ja. Precis. Så producera en tv-serie hade varit kul faktiskt. Så om Netflix ringer så är du snabb av krokarna, dra över till staten och spela in någonting kanske? Inga konstigheter. Det är häftigt. Då är det bara att köra. Teknikmässigt så är det ju hela, ja, den tekniska plattformen har ju gått ifrån... Ja, vanliga filmrullar till rent digitalt idag. Jag menar, den digitala utvecklingen rent generellt stormar ju fram. Mm. Både inom musik, datorer rent gement, sociala medier, you name it. Men hur har utvecklingen sett ut på filmsidan? Har den gått i samma takt? Ja, precis, det har den. Alltså, det finns både en negativ och positiv sida till den här snabba utvecklingen. Den positiva är att idag så behöver du inte ha extrema budgetar för att kunna spela in en musikvideo, exempelvis. På 90-talet så kunde du ha 10-15 gånger större budgetar än vad du har idag. Och mycket beror på både alltså, musikbranschen i sig, att man har mindre budgetar överlag. Men också för att tekniken idag kostar inte så mycket. För i tiden måste du, ja, precis som du nämnde med filmrullar, det måste ju framkallas. Det är en jättestor kostnad. Det måste skannas in i datorer. Det är en jättestor kostnad. Idag så filmar du och det tankas in i en dator, så är det färdigt. Kan du bara redigera direkt. Det är en enorm kostnad där som försvinner. Så det är på gott och ont. Mm. Hela den utvecklingen liksom. Så den största kostnaden skulle du kanske säga
gubbarna som står och jobbar, i princip deras löner. Kan man säga det? Ja, yes. Det är teamet. Mm. Och redigeringstimmarna då. Redigeringsdagarna, redigeringskillen, exakt. Yes. Det är och sen är det här det senaste fenomenet, virtual reality. Påverkar det någonting? Ja, vi har varit inne och touchat lite på detta. Jag har bland annat en samarbetspartner, Sweden Rock. Där jag tog upp idén om att köra och kunna vara virtuellt på Sweden Rock Festival. Liksom. Vi har inte vidareutvecklat idén, men vi har pratat om det. Att kunna betala en entrébiljett och vara där. Mm. Och titta sig omkring och sådär. Med hörlurar och... Jag vet inte, det är lite osäker på hur idén är, men vi har precis börjat toucha den frågan. Coolt, ja. En liten vidareutveckling på allting då. Ja, precis. Det här med att folk titulerar sig att de är filmskapare. Nu känns det som att vem som helst i princip kan gå ut och filma och kalla sig regissör. Jag tänkte på drönare. Ja, yes. Hur påverkar det er? Alltså, dels den grejen, men ni använder det själva ganska mycket för mig i ert arbete. Ja, precis. Ja, precis. En av de bästa bilderna nu på, jag släppte en video med Backyard Babies, 13 Year Old Nothing. Där har vi en fantastisk, grym drönarbild från Sweden Rock, där jag har en drönare precis från scen. Och så åker den i väldigt snabb fart, rätt uppåt bara, rätt uppåt. 200 meter eller mer. Det kan du inte göra idag. Efter några dagar sen så blir det totalförbud. Det är förbjudet för på grund av... Högsta domstolsförvaltningen säger nu att det är kameraövervakning. Vilket betyder att ingen får filma från en drönare. Det är totalt stopp. Så att det som kommer hända då, det är att när jag behöver flygbilder så är det som vi gjorde på 90-talet. Då har man en kamera och en helikopter. Vilket betyder att budgeten går istället för att det kostar 10 000 att ha en vanlig drönare en dag. Kanske det kostar 25-30 000 nu att ha samma bilder. Då. Och du kan inte komma nära heller med en helikopter. Och... Ja, men Sverige nötskal kanske. Som om du har ett bolag registrerat i utlandet i något EU-land. Vi ser om jag startar en filial i... Malta. Yes. Jättebra exempel. Som alla. Då kan jag, om jag har en drönare genom det bolaget, då kan jag filma i Sverige hur mycket jag vill. Jaha, så det finns en gråzon där lite. Det finns en gråzon. Att om du har en... alltså, det där är så märkligt. Människor från hela EU får komma in i Sverige och filma med drönare. Men inte om du bor i Sverige. För då blir det kameraövervakning. Baserat på det du har sagt nu så har försäljningen i Sverige via Teknikbanken ökat på drönare med 10%. Precis. Se bara till om. Sponsorn här i nästa avsnitt Teknikbanken. Ja, tack så mycket. Yes. Nej, men hela grejen med drönare, jag tror det påverkar. Det är flyget, att det var den grejen, men inte själva kameraövervakning. Det stämmer alltså. Det var så de skrev i pressmeddelandet i alla fall, som man läste om att det är bara, man får bara använda den typen av grejer om du kan rädda liv. Yes. Eller någonting på de här skrivit. Inom det så ser det ut så i övriga länder också, eller det är bara här i Sverige så folk hittar på en massa roliga lagar. Sverige är det enda landet som har det förbjudet. Då ska vi avskaffa det tycker jag. Ja, avskaffa Sverige. Nej, avskaffa själva lagen i sig. Ah, gud, nej. Ja. Men det kommer nog ändras snart. Det kan inte hålla allt för länge så ha en sån. Men som sagt, jag personligen tror att det är Luftfartsverket som vill styra, så har hittat en slags okej, den kan vi köra på en kameraövervakning liksom, men finns det annan sorts teknik där du funderar på att köpa en som är en jävligt häftig grej? Vi pratade lite om virtual reality och drönare har du haft sen innan, men vad är det senaste man funderar på? Det är någonting jag tycker är rätt spännande. Det är den här som man kan, de här 360 graders kamerorna då. Jo, det är lite virtual reality fast utan glasögonen. Du kan vara inne på Facebook så kan du själv vrida dig omkring med telefonen och så titta dig omkring och sådär. Det tycker jag är rätt spännande. Jag har börjat utveckla lite sådana idéer. Det är ingenting som är spikat än.
Men ja, eller så är det bara en fluga, jag vet inte riktigt, men lite. Stämmer inte det att Tarantino har ju utvecklat och testat de här 360-kramarna i sin senaste filmen, va? Ja, inte jag har sett. Hateful. Jag tror jag såg, det var någon som berättade det, så var man inne och såg någon trailer som var gjord i den där 360-formatet. Ja, häftigt. Häftigt. Tror jag det var. Men på filmbranschen så är de på framkanten eller 360, men musikvideo säger jag inte sett så himla mycket. Kan jag komma? Det här med 3D. Menar, ett av mina favoritband satsar ju massa pengar i egen ficka som de inte får tillbaka med det här med 3D Max. Eller yes. IMAX heter det. Är det någonting du har jobbat med? Eller hur, vad tycker du om det rent generellt? 3D-animationer tänker jag, eller? Nej, att man spelar in film. Filmiskt i 3D. Avatar liknande tänker du på, eller? Okay. Ja, du menar, okej, okay, nu hänger jag med dig. Att jobba med 3D, att du filmar med 3D-system. Yes. Så att du, för att du kunna kolla på det så måste du ha 3D-glasögon. Yes. Det har jag faktiskt inte kollat på. Nej. Jag tycker det är rätt häftigt. Jag har en 3D-tv hemma, så jag har fortfarande inte använt 3D-funktionen då. För jag måste ha såna här glasögon. Men jag tycker det är häftigt. Mm. Och jag har faktiskt aldrig ens tänkt på att ha en sån produktion. Det är nog ganska dyrt. Ja, det har man ju hört att det är svinaktigt. Ja, jag har sett dem i kameran. De ser ut som storleken är som en halv bil ungefär. Men det är liksom basically två linser som filmar två vinklar hela tiden. Och, ja, det kanske är någonting att ta upp framöver. Ja, ja. I porrbranschen så är det här redan vidareutvecklat. Ja. Där har de andra budget. Alla sorts vinklar. Ja. Samtidigt. Ja, herregud. Herregud. Du har ju mestadels jobbat, eller du har ju bara jobbat bakom kameran, men har du även stått någonting framför? Ja, herregud. Detta var i början av 2000-talet. Herregud, då fick jag lite lust att vara framför kameran. Detta var innan jag började bakom. Mm. Egentligen min debut var framför då. Jag har haft mindre roller i svenska tv-serier. Jaså, yes, bland annat så var jag läkare på en serie som heter Vita lögner. Har du det? Yes, och ett avsnitt eller är det flera? Typ ett avsnitt. Okay. Ja. Det var skulle liksom hänga, jag skulle hänga med i ett samtal så här, och så skulle jag säga ja. Ja. Typ. Så det var min replik liksom. Ja, en stor roll, statist då kan man kalla det, eller? Yes, fantastisk. Och sen har jag även varit fullmunderad specialstyrkepolis på Kommissarie Vinter också i början av 2000-talet. Mm-hmm. SVT-produktion. Jag minns att jag tyckte det var rätt roligt. Mm. Det var rätt schysst att ha den här polismunderingen också. Jag tyckte att det var roligt. För annars kan man ju också tycka, men att ta Hitchcock som ett exempel, han var väl alltid med lite på ett hörn någonstans i sina filmer. Och finns ja. Och vad heter han? P.G. Jackson hade väl också sina roller i Sagan om ringen-trilogin. Någon gubbe som gick omkring där. Ja, häftigt. Ja, herregud. Det är som Sylvester Stallone som hade det som krav att förutom att regissera alla filmer så måste han ha huvudrollen. Ja. Typ lite sådana grejer. Nej, men jag gjorde det mest för att det var roligt. Liksom. Ja. Men nu med, har du lagt det på hyllan då? Det är ingenting som lockar? Nej, det är ingenting som lockar nu. Nu tycker jag mycket mer bekvämare att jobba bakom kameran. Mm. Sen hade jag även en tid reality-serie 2003 här i Stockholm, Kanal 5. Så var jag med ett program som leddes av Adam Alsing som heter Masterplan också. Där de följde mig dygnet runt med kameror i en och en halv månad ungefär. Oj. Vad gjorde du då? Jag gjorde allt möjligt. Jag fick så här orders genom mobilen. Det var basically en reklamfilm för mobiler. För just de här mobilerna hade kommit med videosamtal. Så jag fick så här order. Okej, idag skulle jag skaffa en flickvän. Så jag var tvungen att gå ut på gatan och skaffa flickvän. Och, så du skaffade en flickvän då? Ja, det gjorde det. Är ni fortfarande ihop? Nej. Det gick inte så bra. Vad var det mest knäppaste du fick på order på telefon? Jag har ju lite höjdskräck så jag fick självklart göra en massa sådana höjdgrejer då också. Fick stå på taket här någonstans och det tyckte jag var ganska sjukt. Men det här var ganska intressant det här med flickor, för att jag är själv singel för tillfället. Och vad är knepet? Vad går man ut på stan och bara säger, tja, jag är med Masterplan, du är min flickvän. Jaha, trevligt. Ja, eller hur går det till liksom? Nej, precis. Just då var man ju ung och vacker på att säga. Då, jag var väl 25 eller någonting när jag var med i det programmet.
Och jag vet inte, vissa tjejer kanske gillar den, att man kommer fram till någon med två kameror och bara ställer dem en fråga. Hej, vill du ha en drink eller lite sådär, prata lite och... Så länge höll det här skenäktenskapet, tänkte jag säga. Fyra dagar ungefär. Fyra dagar, ja. Ja, det var intressant. Yes. 50 minutes of fame. Fyra dagar senare, jag slöt med en tjej, telefon. Du, jag är ledsen bror, men det här är, jag måste följa ordet. Ja, precis, precis. Och följde man inte ordet så åkte man ut. Alltså, det var jag. Vann du då? Nej, jag kom tre. Jag kom tre. Vad vann första priset? Första pris var 500 000 kronor. Tredje, tröstpris. Tröstpris var 80 000 kronor. Ja, men det är inte så dåligt. Nej, jag var student och festade en del på den tiden. Istället för att investera så blev det mer resor och så. Party, party. Nu är det dags för Rock Dudes 34s musiktopplista. Musiktopplistan presenterar vi 15 låtar uppdelat på en tredjedel var. Vår eminenta gäst inleder med sina fem låtar och därefter kommer jag, Jonas och Ömer att presentera våra. Musiktopplistan kommer att publiceras via vår Spotify-profil och hemsidan rockdudes.se. Då har vi kommit till Rock Dudes musiktopplista här och vi inleder med Renés fem låtar. Så vad blir din första? Ja, så jag ser. Jag har inte någon speciell ordning här utan jag tog låtar liksom som basically betytt någonting så på något sätt. Jag minns nummer ett, det är Iron Maiden med Somewhere in Time. Och varför jag valde denna låten, det är för att det här var min introduktion till hårdrocken i mina yngre tonår. Det var en kompis till mig då som är på högst på höjd där jag uppväxt då, i Göteborg, som satte på en LP-skiva och visade den här coola framsidan på, med Eddie som står där med sitt vapen och sådär. Och så satt han på den här låten och jag, ända sedan dess har jag lyssnat på hårdrock och tyngre musik. Då ska vi gå in på din andra låt. Vad har du hittat där? Ja, låt nummer två, det är ett band som heter Eukarist. Ett band från Falkenberg. Mer småskaliga, men för mig absolut en av de största black metal, dödsmetallbanden som finns. Och det var de som introducerade mig till black och dödsmetal-plattformen då, som jag fortfarande än lyssnar på idag. Och den här låten heter My Bleeding Tears och är från deras första, absolut första skiva då. Mm. Som är, vi håller på att prata om att göra musikvideo till det här gänget nu då, för de ska återförenas igen. Men det är lite svårt för trummisen är med i det här bandet Arch Enemy, Daniel Erlandsson. Men det är på gång. I alla fall, Eukarist, My Bleeding Tears. Låt nummer tre är ju mer en sån feelgood-låt som varje gång jag lyssnar på den, hela den plattan egentligen, får jag så här bra tonårskänsla. Jag vet inte varför jag har valt massa gammal musik, men det är det som ligger varmt om hjärtat liksom. Och detta är låt nummer tre, det är Skid Row med Eating Alive. Då har vi kommit fram till din fjärde låt. Vad har du där? Yes, nummer fyra är en väldigt, väldigt, väldigt bra låt som har gjorts en väldigt, väldigt bra musikvideo till. Och det är en av de första live, alltså väldigt bra live-videor som jag har sett. Där det är trumset som snurrar och det är eldsprutning och väldigt positiva springande artister. Och det är Motley Crue med Wildside. Då har vi kommit fram till din sista låt. Hur vill du avsluta din lista? Ja, jag vill avsluta med något mer aktuellt. Jag har en god vän, Nicky Barry, som har ett band som heter Backyard Babies. Jag gjorde en video till dem som heter 13 or Nothing. Som var återkomstlåten, eller vad man ska säga, från den nya skivan. En fantastisk bra låt. Jag älskar den videon, det är en av mina absolut bästa videor som jag har producerat. Och låten är så jävla bra. Här kommer Backyard Babies med 13 or Nothing. Jonas, din första låt är någon anknytning till Sverige? Ja, det har det verkligen. Det är Hank of Sweden. Det var ju roligt sagt.
Men det var i alla fall frontmannen och gitarristen och sångaren där, Thomas. Han spelar ju även Corroded, men det här är hans egna band. Och jag har valt låten Love the Way It Burns från skivan Diamond and Pearls. Och ja, återigen, schysst svensk hårdrock. Så lyssna in på Hank of Sweden. Låt nummer två är ett kärt återbesök av ett band som vi har haft här i studion. Ja, tidigt i säsongen, första avsnittet tror jag till och med, hade vi ju Joel och Ryan från Airborne. Och faktum är att vi ska om 3 dagar åka till London och kolla in de här, det här bandet. 2 gig i Camden Town. Så det ska bli jäkligt kul, och det kommer säkert bli en hel del festande skulle jag tippa på. Så jag har ju valt låten When I Drink I Go Crazy från skivan Breaking Out of Hell. Tredje låten har du valt Metallica, och de är tillbaka. Jag är nästan från Kill Em All igen, fast lite moderna. Ja, just det, precis. De har ju släppt sin nya skiva Hardwired to Self-Destruct, och influenserna är tydliga. De har gått tillbaka mycket till det tidigare materialet från 80-talet. Men jag skulle säga att det finns ju, ja, egentligen spänner inspirationen från hela deras katalog. Men jag har valt en låt som heter Dream No More. Och det är en låt som går i ett väldigt långsamt tempo. Svintungt blir det. Och måste jag också säga att på den här plattan, James Hetfield, han har verkligen hittat tillbaka till sitt gamla röst i det. Riktigt mycket attityd. Power. Så nu lyssnar vi på Dream No More. I skymynden av Metallica så har ju In Flames faktiskt släppt en ny skiva. Ja, faktiskt veckan innan. Det blir lite som en uppvärmning. De släppte sin platta Battles den 11 november. Och jag har valt, jag tror det är med deras senaste singel som heter Save Me. Och det är det närmaste ballad man kan komma med In Flames faktiskt. När man får höra Anders Fridén sjunga med en riktigt fin stämma. Så lyssna in er på Save Me med In Flames. Sista låten är en klassiker, men låten är tagen från en självbiografi. Ja, faktiskt. Det här skruvar vi runt lite. Vi pratar bara musik. Men ja, jag har ju såklart valt låten Born to Run, vilket är titeln på självbiografin också. Som man ganska nyligen har släppt. Och ja, den här The Big Boss Bruce Springsteen. Det går inte att ta miste om att han är ju riktigt stor världen över. Och det ska bli intressant att läsa hans bok. Se vad som har hänt under alla dessa 40 år eller vad det är. Born to Run. Då har vi kommit till Ömers topp 5. Och det finns rätt mycket anknytning till lite olika saker, men framförallt till dig och ditt egna skivbolag. Vad blir första låten? Jag var i Tokyo för en vecka sedan, och det här är mitt gamla band som nu med ligger på Nuclear Blast, Lancer. De släpper en ny platta i januari och turnerar med Hammerfall, och jag har valt låten Mastery, som är samma som deras titelalbum. Gillar man heavy metal, lite Maiden-stycket, och sen någon unga grabbar från Sverige, ska man checka in dessa. Lancer. Yes. Då har vi kommit till den andra låten. Det där är lite spoiler för podcastens vidkommande. Vad har du valt där? Precis. Medan ni hör det här och ska vänta in 2 veckor tills nästa avsnitt, ska jag spoila att Creator kommer att vara här. Och jag har valt en låt från deras kommande platta, Gods of Violence. Ja, det ska ju verkligen bli intressant att se var den där intervjun tar vägen någonstans med Mille från Creator. Nu har jag kommit till mitten av listan, och då har du faktiskt inte någon direkt anknytning, men det kanske bara är så att en bra låt är en bra låt. En bra låt är faktiskt en bra låt. Upptäckte att Lamb & Gods släppte en ny EP. Och då kände jag typ, nej, men det här ska jag lyfta fram. Liten kristen metal från USA. Som jag faktiskt diggar, så jag har valt låten The Duke. Okej, då har vi 2 låtar kvar, och det här är ett band, vad jag har förstått, som är, jag menar, ofta så har ni mestadels signat svenska band till skivbolaget, men det här är faktiskt ett brittiskt band. Precis, vi kollar lite över vattnet till England. Och det här hamnar bara i mitt knä, men jag var så fascinerad över och kände att det här är så jäkla bra, så jag måste jobba med det. Det här är bandet Scarlet Riot, och jag har tagit en gammal låt från deras EP Sentience. Det låten The Wounded. Tänk dig ett tyngre Paramore fast metal, och en tjej på sång med jättebra produktion och tynga gitarrer och vassa gitarrer. Och så trummorna är ju verkligen så att du blir baskare, så jag tror ni kommer gilla det, ge en chans.
Okej, då har vi kommit till slutet på din lista och då har vi lite gammal, hedlig, svensk punkrock. Lite politiskt. Jag kände att det var bra avslut på den här topp 5 med tanke på allt som hände i USA med Trump och all galenskap. Så jag valde Mimikry, Röda fanalåten ifrån albumet 20. Då har vi kommit fram till slutet av det här programmet, Rock Dudes 34 med René. Det var jättekul. Vi har inte riktigt pratat om film och musikvideos än i den här podden, så det här var väldigt lärorikt och intressant. Jag ska köpa en drönare nu efter det här samtalet. Skitbra. Det är lite illegal. Nej, tackar dig så jättemycket. Nej, tack själva. Det är fantastiskt att komma hit. Tack för att du har lyssnat på Rock Dudes 34 som den här gången gästades av producenten, regissören och filmmakaren René Uvaldes från bolaget Greenworks Television. En grymt givande intervju där vi har fått lära oss otroligt mycket om hur allting funkar bakom kameran i ett filmprojekt. Det är kul när så erfarna människor som vill dela med sig av sina erfarenheter till alla oss andra. Musiktopplistan du hör i slutet av programmet hittar du under vår Spotify-profil och hemsidan rockdudes.se. Du glömmer inte bort att du kan följa oss på sociala medier som Facebook, Instagram, YouTube och Twitter. Sök på Rockdudes-podden. Skriv gärna lite om vad du tycker om just det här avsnittet eller vad du tycker om vår podcast i stort. Men vi vill gärna ha tips på vilka framtida gäster vi ska ta in i programmet. Jag vill tacka vår sponsor 70 Tons of Metal. Vi finner all info om denna stora heavy metal-kryssning på 70tons.com. Jättemusiken är inspelad av Jonas Hermansson, Peter Månsson och Mia Coolheart. Programmet spelades in av Jonas Löv och redigerades av Endigo. Vi vill just tacka er för att ni lyssnat på Rock Dudes 34 med mig Jonas Löv och co-hosten Ömer Akay. Nästa avsnitt, Rock Dudes 35, kommer om 2 veckor. Vilken gästen blir då, det får ni veta via våra sociala medier. Fram till dess, rock on! Rock Dudes!